Var det vår första eller andra spelning vi hade här? Vår första spelning någonsin. Vår första spelning någonsin. Ja, det är. Så vi är ju marginellt, eventuellt bättre. Så här mycket. Det tänker man, det är 100 år sedan. Men det är ju typ 1,5 kanske. Ja. Det känns det. Mycket folk det var. Ja. Vi spelade i morse vid så här 9:30 tiden. För våra klasskamrater, vi håller på att gå en utbildning. Och då tänkte vi att de är ju 8, 10. Och då tänkte vi 10 pers, wow. Det kommer vi aldrig att slå er om. Men ni är ju otroligt mycket mer än så. Tack så mycket för att ni är här. Och lyssna på oss. Antar att alla kommer dit och ser nästa band. Men det bryr vi oss inte om. Tack för att ni är här nu. Vi låtsas om att ni är här för vår skull. Sen vet ju alla att när man går och ser ett band så säger de, nu ska vi spela en låt för den nya skivan. Då bara alla bara suckar och himlar magen och bara nej. Och då vet man, då kan man skapa liksom en stämning som är lite lägre. Och sen kan man öka den igen och spela de gamla godingarna. Ja, som alla känner igen. Så det är därför vi ska skriva nya, ganska dåliga låtar. Så att ni kommer tycka att de gamla är så otroligt bra. Det känns ganska obehagligt tycker jag att vi ska spela på så här riktiga spelställen. Nu när vi har turnerat runt, vi har varit uppe förra sommaren och denna sommaren på massa små ställen. Vi har gjort en glesbygdsturné. Och då har vi spelat på ett café i Kusfors och kulturhuset i Korpilombolo och sådär. Bensinmacken i Karesuando. Då blir man ju lite skakig sen när man ska spela på ett riktigt professionellt spelställe. Där professionella band spelar. The Rock är ju ganska nära där. Ja, det är väldigt där känns det proffsigt. Ja, fast inte alls vad vi är van vid. Proffsigt, ljus, ljud, fantastiska människor. Och, men man blir inte nervös när man ska hit. Man känner sig väldigt väl omhändertagen. Så tack för att vi fick komma hit och spela. Det var ju under förevändningen att vi skulle testa våra förstärkare inför den här turnén nästa vecka. Ingenting annat. Plus att vi vill gärna komma hit. Ja, så är det. Om ni vill veta hur man gör när man bokar spel. Man hittar på anledningar och sen så frågar man. Ja, så går det till. Det är så vi bokar i hela vår Sverige-turné. Okej, då kör vi.